Knack. Okej, vänta ett litet tag. Ja. Välkommen. Jag ska bara in och duscha. Jag kommer snart. Okej. Oj, jag tappade tvålen. Men Bosse då? Jag gillar det. Men jag vill inte. Jag är kär missionär. Okej. Men jag kan ju rida. Nu måste jag se knän. Vad fan? Stånd. Vad stor snabbt du har. Oj, du har hört len. Titta vad jag kan stå på händer. Stå på händer.